Välkomna tillbaka ska ni vara till nästa match. Ja. Nu är det Alax Änglar mot GV Academy i Inet Cup. Och det här kommer vara en bäst av tre. Så att det här kommer bli riktigt spännande, tror jag. Vi ska även säga att Alax Änglar är på vänster sida, så alltså blått lag. Yes, precis. Och GV Academy då på purple. Ja, sida. Jag håller med. Så om vi tar oss över och tittar lite på bansen. Ja. Så är det alltså en Rengar bannad. Ja, faktiskt. Annars Irelia, better nerf Irelia. Nej, men samma ger mig LeBlanc. Mm. Och Gragas pratade vi om förra gamet, att han ändå är otroligt en väldigt viable i djungeln. Men nu händer det. De fick en Sejuani pick fick de. Ja. Väldigt stark, mycket CC. Väldigt mycket CC, väldigt bra teamfight. Mm. Och sen ser vi GV Academy får en Jarvan och en Morgana. Morganan kan man väl counterpicka, tänker jag. Ja, absolut. Man kan picka Sona, kan man, vet jag. Jag gillar att köra Sona i alla fall mot Morgana. Mm. Man kan även picka Janna, tror jag. Man ska inte picka någon Leona Blitzcrank Thresh kan funka, men helst inte Thresh heller. Ja, just för spellkällan. Ja, då. Precis, spellkällan. Och för det är så jobbigt att möta Morgana. Mm. Men det blir då en Janna som jag pratade om förut, för det går mot Morgana. Absolut. En Jarvan. Det är alltså, han kan förstöra för laget och han kan göra det bästa för laget, så att säga. Absolut. Men om man, Morganan tänker jag, Morgana kan ju bara pulla när i där Jarvan har ultat. Ja. Och få in damage så. Frågar ni om ens Morgana kör support? Eller om det är en lura? Det är någonting som man kan göra så här när man pickar så pass tidigt. De vet inte vad de ska picka. Ja. Om de pickar nu en toplaner nu, så kommer de kunna counterpicka. Säg att om de nu skulle välja att picka en såna. Mm. Eller nu är de har Janna. Ja, just det, de har Janna, ja. Säg att de har pickar Leon. Och kolla, de pickar toplaner. Okay, ja. Då har de chansen kanske att picka någon som kontrar typ Thresh eller någonting kanske. Ja. Som är bättre. Det skulle kunna funkat. Men vi ser Maokai, kan det antagligen bli. Mm. Sagt, det är båda lagen ändå bra teamfight-lag. Ja. Och mycket CC. Ja. CC är det gott om. Jag känner att Morganas Q, om man träffar den på en carry då, melee, precis. Så är de ute ur spelet nästan. Ja, det är verkligen. Morganas snare kan vara otroligt jobbig ibland. Ja. Men som sagt, alltså jag är lite intressant på att Sejuani har cleanse. Ja. Och det betyder alltså att inte för att hon kanske kommer tappa, för hon hade det från den början egentligen. Men det betyder att men så att de har nog mycket CC, så det är absolut någonting som man kan picka. Ja, absolut. Men så får de kanske en Rengar, en Azir. Oh, en Azir. Det har man inte sett så mycket faktiskt. Nej, men som sagt, Azir kan vara väldigt bra. Om man kan få kommunicera med sitt lag och verkligen få in teamfights under hans ton. Så eller är det, om man kan honom riktigt bra. Ja, precis. Få in hans väggar så man inte förstör för sitt lag och sånt där. Det är många som kör Azir som inte kan honom, och då går det åt helvete, jag lovar. Ja, jag typ. Azir djungel, ja. Ja, jag kör Azir djungel i. Det gick jättebra. Men han kör Azir djungel. Ja, du vet. Men alltså, titta han oss. Ja, ja, för de byter absolut inte sen. Ja, i och för sig. Ja, det kan vara rätt sant. Ja, just det. Jo, ja, de kommer byta med Sejuani, ja. Så Sejuani kommer vara smite. Men om man kollar till exempel på Björksen, som kan spela sig väldigt bra. Han kan carrya en absolut helt game med honom. Men sagt, detta är ändå väldigt hög division spelare. Det minst det här är, tror jag, Platinum. Ja, precis. Så att den är rätt höga. Och en Master då. Mm.
Så att vi vet ju inte om man kan spela Azir, så är Azir en otroligt bra pick. Och nu verkar det bli en Vladimir Myd. Ja, en Xeraf. Det blir en Xeraf. Eller okay, potatismannen 5. För att antingen kan man kalla honom Xeraf eller Xerf. Ja, det är lite diskussion om det. Men i alla fall. Nej, så det är alltså, okej, vi måste prata lite om mid här. En Azir mot Xeraf. Xeraf är extremt long range poke. Så att hans största counter är Assassins. Azir, han är ingen riktig, han, eller han är en liten assassin så, men han assassinerar inte lika lätt så. Nej. Han sagt, han har ju sin poke i alla fall. Så det är två sina poke laners, och Xeraf är min favorit poke mid laner. Så att han tror jag kan vara stark. Men som sagt, Azir är fortfarande ganska ny för mig. Jag har inte riktigt koll på Azir så. Men här ser vi att de har bytt då, ja, såklart. De bytte, ja, som vi pratade om. Ja, så det blir en Azir med cleanse verkar det som. Vilket kan behövas, tror jag. Behöver en Xeraf med cleanse? Ja, alltså i lane tror jag inte att det är lane tror jag inte att det är jättevärdefullt med cleanse. Just för att det enda CC:n han har slow med sin W och han har stun. Ja. Visst, han kan komma ut stunne, men det är liksom jag tänker just på Morgana där till exempel. Hon har den stun och hon har den snare. Och även för Maokai har stun, eller ja, den knock up eller en lite halv liten kort i alla fall, men det är ändå liksom en hel del CC. Ja. Och även så Sejuani ult, Janna har sin knock up. Och Nara sin stun. Så det är också bra från Xeraf att picka cleanse. Vi har nog sett från förra gamet också att de pickade cleanse. Ja. Det var det Blanc som pickade cleanse då. Men det verkar vara nästan nya meta. Ja, det faktiskt hade inte förvånat mig. De är ju väldigt riskabelt att vara en AP mid, för de är oftast väldigt squishy. Samma sak med AD carry. Men de behöver ju ofta såna här healen då för att rädda sig själva istället för att cleanse. Ja. Eftersom att det är mer CC. Fast i och för sig support har ju supporten ofta mycket CC, men ja, det är väl ja, det är bara det så helt enkelt. Det funkar en bättre. Gnar mot en Maokai. Så länge Maokai kommer i range så kan han köra fin skada. Men annars kommer ju Nar kunna poka honom en hel del med sina bumeranger. Och sen när han blir till stor han har så, då blir det svårt för Maokai. Ja. Som sagt, jag kan typ inte top lane riktigt. Nej. Så jag kan inte riktigt säga vad som är bra och sånt där. Men Mandalainen kan jag bättre. Men som sagt, Sejuani har sett väldigt mycket bannad förut, så det skulle bli för kul att få se henne i action. Faktiskt. Men en sak som jag kom på nu är att de har två spellkyls. Det är sant. De har både Morgana och de har Sevir. Ja, det kan vara väldigt strong. Ja. Det hade varit, alltså det skulle kunna vara mer starkt mot, som sagt, typ Blitz eller någonting mer med CC. Ännu mer CC. För det, alltså det är ändå inte extremt CC. Visst, oftast är det ju ja. Men som sagt. Men till exempel mot Sejuani-ulten. Ja, precis. Den AOE-stund liksom. Så det är det är ganska stor chans om att bli träffad av den. Ja. Men jag eller norr M-stunden för den delen. Ja, precis. Så det är, vi får se hur det går med alla. Så det är liksom mycket att klara sig ur fights, så att man inte dör. För det är, som sagt, det är många tror att liksom det är som dör jag länge, det är liksom så länge jag får kills så. Och det är väldigt lätt att overextenda väldigt mycket, men de här verkar ta det på säkert sättet att ta ett steg tillbaka och tänka, nej, det kanske inte är riktigt värt att towerdiva den här personen bara för att få den här killen. Ja. Med andra ord, inte en bronze player. Nej, precis. Ja. Alltså, jag känner att båda de här teamen är väldigt stabila. Ja. Ja. Det
sagt båda teamen har en del damage och husar mycket med CC. Ja, så jag är ganska nyfiken faktiskt. Vad ser allt det här går till? Ska vi bara lägga i ordning alla här också? Ja, så är så. Vi in game nu då. Så där, nu är alla i ordning. Ja, gött. Verkar inte van. Nu, ja, alltså, nu. Nu kommer folk in. Nu börjar den. Så. Så nu ser vi alla. Ja. Ja, alltså jag känner att jag har inte så jättemycket att säga om det här. Du får liksom lite se hur det här blir. Ja. De är väldigt hög, i hög division de här, så att jag får se vilka plays de gör och vad de... Det var ju vissa som hade Challenger tama nu i loading screen liksom. Så det var Challenger för så, det här ska bli väldigt intressant faktiskt. Jag tycker det är alldeles lika intressant just när man kommer in här och ser, vänta, de går väldigt uppgruppat. Okej, det är en invade på gång, en ward mid lane. Äntligen, höll jag på att säga. Får in bomarangen, får in en slow. De vet båda om att vara med. Okej, så nu är alla ihopgrupperade. Nu är det... Nej. Tänk lära. De satsar nog inte på en counter-angling, tror jag, faktiskt. Utan att de bara är här för att... För nu är deras röd uppe, nämligen. De pingar där borta. Ja, jag vet. Så de ska dit bort. Ja, det känns lite... Ja, lite... Det skulle funka, antar jag. Pinga lite här och där. Där går de igenom en ward. Så de blir sedda. De vet om, och där får de till ward och de backar. För de vet att de är sedda. Ja. Men det blir ingen counter-angling. Nej, jag tror det är lite för risky just nu. För nu är det bara några sekunder kvar tills... Det spånar. Det spånar, ja. Så att Sejuan får springa till sin buff. Så ska hon få ta den i fred. Ja. Som sagt, det är alltid lika kul att titta på hur mycket guld man startar med. För det är alltid, i så fall om det är någon som startar med lite mer guld, så går det från 2,4 2K till 2,5K. Men inget ovanligt här. Nej, som sagt, vi ser Botlane tar golems för att levela snabbare. Och vi ser båda golems och grumps för att få en extra level 2. Ja. Sen TP en topp. Mm. De har Kai. Och finns snare. Och Jarvan stila blåbuffen, och det kan också bli en första first blood. Nej, det blir det inte. Även om han rör buff, så får han inte riktigt tillräckligt med slow för att fördöda Sejuani. Ja. Men det var ändå en fin counter-angling. Så nu får Sejuani det tufft i djungeln när han inte får någon blåbuff. Ja. Fast hon behöver inte blåbuff så akut faktiskt. Nej, jag vet inte. Jag har faktiskt aldrig kört Sejuani. Jag har bara spelat med henne väldigt mycket. Och sånt där. Men aldrig djungel har jag kört nu, så det kan absolut stämma. Ja. Och Janna vill få lite skada in. Kastar inte någon tornado än. Nej. Väntar in den. Det är rätt läge, ja. Ja, som sagt. Här ser vi Mega Nari på väg. Ja. Men det verkar inte vara någonting mer med det. Nej. Och ser vi en stor dinosaurie här. Ganska poke mid faktiskt, som du sa. Ja. Så de kan ju poka ner varandra väldigt mycket. Men det är som Azir kan, som inte... Eller båda kan ju liksom finisha. Men som sagt, det... Han lär inte få så mycket användning för sig ult. Menar Azir. I det här, för Xer har faktiskt himla long range. Den räcker över, och ulten och allt, så...
Ja, så det är ingen nere med det. I lane kommer det nog inte göra, men det kommer nog göra mer teamfights tror jag, för att hålla borta... Såvida man inte får ulten in mot sitt eget turret. Nej. Alltså man kan gå igenom väggen ju. Ja, just det. Ja, det var inget. Och boomerangen. Så det är ändå ganska liksom stilla liksom. De gör inte så mycket. De är liksom mest... försöker få den här farmen. Men visst är det ändå att... På att farma så vinner faktiskt GV Academy. För att de har just nu 7000 i farm. Så de leder så här cirka 400 i guld. Mm. Så hittills leder de. Om de fortsätter så här så lär de ju få en ledning. Ja. Och få in kanske tredje stacken. Även om det är draken för nu för tiden som betyder mycket. Mm. Måste jag säga. Det är inte jättemycket wards ute än, men det är inte så konstigt för de har inte fått någon sidestone eller någonting än. Mm. Oh, det var nära. Morgana träffade sin snare där, men det var inte tillräckligt nära för att träffa. Yes. Och tredje stacken, Megan har ju på väg. Utvecklas. Stunnen, han kan inte riktigt dodga den. Kasta sin sapling, kasta sin sten. Eller nej, det är inte sten, det är en dinonar. Det är vad han kastar hus, va? Ja, det är det. Ja, nu ser vi även Jarven komma på topplane här, om vi kan få en inblick där uppe. Där får vi den. Nej. Ja, lite uppe, va? Ja, han går på. Han har ingen mana, har han. Nej, men det blir ingenting. Nej, men Nar vinner under den traden för att han får väldigt mycket damage och även minionerna skadar han väldigt mycket. Så att han är väldigt låg nu. Mm. Men han har ju Jarven på sin sida så han kan hjälpa till. Ja. Det är för kul. Ja. Som sagt, här ser vi Xera har köpt två awards och även Sejuani har köpt lite awards. Som sagt, vision control är väldigt viktigt. Ja. Här ser vi awards, ja. Mm. Rensar ut awards. Mm. Så att... Sakta men säkert. Ja. Och, men vi ser ändå att Alax änglar har kommit i kapp i guld. Mm. Då de och vi ser även att det är ändå... Nej, var inget. ingen så liksom... Det, alltså det är väldigt stilla. Det är som de fryser lanen. Inte så mycket gang som lyckas. Det är väldigt mycket... Ja. Mycket trades helt. Ja, trades, farming, så det... Det känns mer som ett professionellt game. Mm, man märker verkligen att nivån går upp i det. Allting blir mer försiktigt. Man liksom riskerar inte att dö. Ja. Och man passar på att farma när man kan. Mm. Och man missar inte lastigt. En tydlig sak som visar. Ja. För det mesta i alla fall. Ja. Vi ser ändå att Nar får in en del poke på Maokai. Mm. Sevir har ju ändå potentialen att pusha väldigt mycket. Mm. Med sin wave clearer. Men eller Evolution kan ju pusha väldigt bra. Så de är båda väldigt bra pushing. Så, pushing power. Vi ser en botten är otroligt wordad av GV Academy. Oh. De har både vision awards och de har vanliga awards. Och de... har lite allt möjligt, ja. Mm, så de är ju absolut redo för en fight vid draken här snart, känner jag. Ja. De är inte, om man jämför med Alax änglar som endast har en word vid draken. Nej, de har en word i Tribush där också. Mm. Och jag träffar snäran. Åh, hon träffar snäran, men det gör inte så mycket. Nej. Som vi pratade om förut, Nar kan ju även poka ner, men vi ser även att Jarven står där uppe i busken. Det är alltså en lane gank på G. Ja. Men Nar verkar inte vilja börja, han fortsätter att frysa lanen så att han inte ska kunna bli gankad, men... Jarven tror jag börjar bli lite otålig nu, för nu pushar faktiskt Maokai.
Så Jarvan tänker bita buske, säger jag. Yes. Den här ser vi då. Ja. Men så Giovanni ser ut att vara på väg top lane. Och nej, spell shielden. Ja. Och dodgar. Och stunnen. Och kastar in den inte riktigt mot en vägg. Och stunnen missar, men han burnar flash för det. Men jag skulle ändå säga att det var värt det, för han skulle antagligen ha dött annars. Ja. Maokai stannar kvar, ser vi här, ja. Mm. Han vill ändå inte förlora någon farm. Oj, nu ser jag att jag har satt lite fel. Så ska det vara. För Nara leder ändå lite i farm, men han har ju lite lättare att farma för han ändå audio range. Fast nej, nu satt jag det fel om det. Eller? Nej, oj, jag har satt ju så. Ja. Där ska det vara. Så där är det. Toppen ska vara värst. Ja. Ah. Tock ju en hel mid ADC support. Ja. Ja. Ah. För vi är LCS fanboys. Ja. Nej, men det är lättast att räkna så. Som sagt, nu ser vi ändå att Nar pushar där uppe. Och botten kan det bli en tower dive, men det, de har nog wards där, va? Hon såg att de kastar in en tornado. Nej, de har inte wards där inne. Ja, de bara står där alltså. Ja, förlorar mycket XP och guld på det kanske, men den vet det kanske blir värt. Men jag tror inte, jo, kolla, de börjar pusha upp nu lite. Jaså. De står där. Ja. Pingar. Vänta på det perfekta stunden. Mm. Om 5 år. Vänta fortfarande. Kommer lite mid istället. Klina lite wards. Och nu sticker de därifrån botbusken. Ja. Oj, XF gör ändå väldigt bra skada. Mm, det gör han. Han börjar ju ändå med lite magic resist och manaregg just för att kunna poka och ändå liksom samtidigt ha den här magic resisten som faktiskt så att han lite skada. Men Jarvan ser ut att försöka sola draken. Nej, Morgana kommer för lite hjälp. Ja. Men de har ingen... Alex Englar har ingen aning. Nu vet de att de ska ta draken. Ja, de tar på draken. Det här kan vara ganska risky faktiskt. Har hon flash? Hon har inte flash, men hon har den. Och det är en steal! Och ulten från Xera. Vänta, vad träff? Okej, okay, jag såg inte det förrän jag träffade. Man kanske blev interrupted eller någonting. Ja. Men i alla fall. Ja, det var en fin steal. Ja, det var en riktigt fin steal. Så det är alltså första draken går alltså till Alex Englar. Ulten där från Sejani var perfekt. Och sen var det bara för henne att ta den. Ja. Och sen var en push här. Syra ingen mana kvar. Mm. Så att hon kanske ska sticka tillbaka till basen och få lite mer mana. Omöjligt. Ja, absolut. Ja. Men det står fortfarande 0-0. Det är liksom ingen girighet alls i det här. Nej. Och stunden. Hon är väldigt försiktig. Och in i väggen. Hoppeli hoppar till, poppa, eller sätter på ulten, hoppar ulten, kastar ett hus. Mininar är på väg upp, jag tror det är ett ganska bra läge för Mininar att komma. Han har inte mycket HP kvar nu. Tyvärr sid på blå här, för att det verkar inte hända så mycket med top lane. Nej. Där var Grump dödad. Ja. Det var intressant. Ja. Jag ska säga, ingen av lagen har riktigt komp. Så ju. Vi såg Janna Lucian förra gamet också. Och liksom, det har ju gått igenom alla games innan. Och det är turret här. Ja, första turret nere. Mm. Och sweeping. De sweepar och tar bort lite wards. Ja. Försöker även få bort Vision Warren också, bra. Yes, för dem. De, ja. Inte bra för motståndarlaget. Kastar en boomerang igen. Snuffly, det är stor han har. Och Megan Ari på väg att bli
Nej, men det var ganska någonting mer med det. Mm. Mycket ward skulle jag säga faktiskt. Mycket ward, särskilt fokuserad ner på draken. Fast inget, verkligen knappt inget på den övre djungeln. Nej, och jag skulle lyssna på att det är faktiskt, det är ju då för att Baron inte fokuserar än. Nej. Det räcker ju med den lilla warden som en Maokai, eller nu är Maokai som satt den här, men Nar har lite ward, han har ju ward i Trybush där, men ingen i Riverbush. Mm. Så han kan ju bli gankad. Ja. Men ja. The poking game is on. Ja, nu satt en ward. Han, då ser han inte att det är en vision ward där. Han kanske är prioriterad. Oh, Ulten kommer, men teleporten kommer bakifrån. Ulten poppas även ifrån Lucian och flashen, Ulten och huset kastas. Och First Blood går till Nar. Riktigt snygg teleport där. Men det är inte över. Slowen kommer från Nar. Flashen kommer. Slowen kommer också från. Knock-up en nej. Nej, det är ingen knock-up. Spelchen är där. Och försöker vända. Försöker dodga. Och det, hon klarar att dodga det. Det är alltså 2 kills till Alex Englar. Men sen ser man också att Nar var väldigt nära på det där. Ja. Det som sagt, det var ju, boomerangen var ju på väg tillbaka. Alltså man, han precis klarade att dodga. Ja. Riktigt snyggt. Ja, det var det. Sagt, de ligger... han kan gå för girigt nu. Nej, det gör han inte. Det var riktigt bra för hans del. Så att han inte går rakt in i Arwen. Så att han kanske antagligen skulle ha dött. Ja, jag håller med. Clearar lite wards. Man märker verkligen att de sätter ju sweepsen på rätt ställe, de vet ju var de satt wards. Och de har sweepers. Ja. Ja, många brukar ju ignorera dem för de tycker att det är bättre med wards. Och... nej. Blir det? Nej. Ja, det var i samma dag. Ja, exakt. Ja, just det. Och ser Morgana komma, de har wards. Men han... men Nar går för det ändå. Här kommer Morgana. Mega Nar är på väg att bli. Gör mycket damage faktiskt. Ja, det är sagt, det är väldigt mycket poke damage. Han kan kajta väldigt bra Nar. Så att Maokai kan ta sin fotboll och sikta tillbaka till basen. Det är ungefär samma faktiskt. Den passiven som Nar har, den är ungefär samma på den nya championen Echo. Echo? Ja. Just det, passiv varje tredje attack. Ja, exakt. Men varje tredje attack så får han, han får ju movement speed också. Ja. Men det får väl normal. Ja, just det. Men slowar. Han slowar också. Herregud. Eller jag tror den slowar. Det kanske inte är. Nej, det är kul. Nej, det slowar. Kanske den inte, men... ja, ungefär samma. Och vi som inte vet vem Echo är, så är den nya championen som ska komma till LoL. Som Riot har teasat nyligen. Ja. Finns på VBE. Mm, det är bara att prova honom för ni som har VBE. Ja. Annars får ni titta på de som har testat honom. Ja, han verkar awesome. Men i alla fall... tillbaka till gamet. Yes. Och Morgana får in sin... ja, ulten där. Ja, ulten träffar lite, men inte tillräckligt för att döda någon. Nej. De är ganska sårade nu här i blå laget, men jag tror inte det blir det blir inte ton än, för de har ändå en hel... eller ja, de har det som krävs för att få bort minionerna därifrån. Ja, det har de. Eller inte bara minionerna, de också. De har ju... vi ser Nar verkar se ut som att han ska komma bakifrån för att försöka få in något bra. Mm. Men de har sagt, de har wards där inne. Ja, här ser man. Men det ser ut som att de vill i studion på att ta draken. Ja, det börjar bli väldigt mycket ja, där. Men som sagt, vi såg ju en stil förra gången. Ja, kan det bli igen. Kan det bli en stil igen? Det återstår att se. Knock-upen, nej, hon vågar inte hoppa in för då skulle hon antagligen så dött. Ja, och ingen stil antagligen. Nej. Det händer att det var så många där. Mm, ett draka, men de kanske kan trada lite. Nej, det verkar inte riktigt som att de hinner trada. Så det blir återigen tillbaks till djungeln och ta blå buff. Och så här kommer det hålla på ett tag. Skulle jag gissa. Ja.
som sagt, det är otroligt ändå passivt spel. Ja, det gör allt för att inte gå för långt. Mm. Hans Azirs minioner, två hittar just nu minioner. Ja, han tar ett gott tecken. Ja, det är väl för dem. Vi ser Axeraf mot Azir. Då leder Axeraf i minioner. Här kan bli en tremanna gank. Ja. Och Sejuani kommer. Hon har ult, hon kastar ulten. Och vi är knockout, dubbel knockout. Och det är en kill, men det blir även ton för GV Academy. Ja. Så det var ju ändå objektiv trade alltså. Ja. Det var ju värt. Eller objektivt var en trade. Ja, just. En kill för Tone. Men jag skulle säga att Tone var mer värt. För att Tone är ändå 150 guld till alla. Ja. Vilket är ganska mycket egentligen. Ja. I alla fall när man börjar stärka upp Tone efter Tone. Men jag ser vi ändå att de fortsätter och han försöker nå dem med sin ult, men han lyckas inte. Så att Tonet åker ner. Han träffar stunden även om han försöker dodga den. Träffar sin W. Och jag kan inte ha så mycket mer med det. Nej. Någon pingatopp, det verkar vara Jarvan som pingatopp. Det verkar som att Jarvan vill split pusha. Men nu pingar båda lagen på på drällagets blåbuff. Jasså. Ja, de har båda wards där. En av Vision Ward, en av Valley Ward. Ja. Eller det var bara en sån där liten ward. En Scrying Orb Ward. Okej. Nej, inget där. Nej, fram på borta. Too sad for you. Ja. Ja. Mm. Mm. Jag ser man de farma igen. Push ut lanen lite. Så här. Easy peasy. Han har inget motstånd just nu, men Maokai är ju på väg. Men det han inte vet är att Sejuani står uppe i busken. Se om vi kan komma dit. Där. Nar hoppar in och kör kasta i sin boomerang. Här kommer även Sejuani. Och Sejuani har inte ult. Hon har ult snart. Men Righteous Glory använder han av någon anledning som inte hjälper han någonting. För det är en kill till Nar. Value. Morgana är på väg. Topp, nej. Nej. De sticker tillbaka därför att inte riskera att dö själva. Ja. Visst, de leder med 4 kills just nu, men de leder ändå bara med 2000 guld. Mm. Och det är hela typ värdet. Det är väldigt mycket faktiskt. Om man väl tänker efter så kan en sån så pass liten ledning göra att man leder ännu mer. Kill resulterar det. Ja. Dodgen. Man verkar ju att man är medveten om att man ska dodga i så här. Ja, exakt. När man liksom spelar med sol i solokun och så. Ser man folk som liksom, ja, här kommer någonting som jag inte orkar dodga för jag är lat. Ja, nej. Den här går jag på. Den här kan nog inte göra det som. Ja. Det är typ solokun i en nackel. Här ser vi här. Ser vi försöker träffa sin boomerang. Ja, det är dubbel boomerang botlane. Ja. Här ser vi Sejuani tar krabban som springer runt Heavy River. Mm. Och Nar ska bli transformad till Mega Nar. Åh, det verkar bli som Medikar. Ett torn. Ja, det blir torn, ja. För GV Academy. Oh, gött. För dem. Mm. Det var tvungen att göra de tar en snabbia och då var de såklart tvungen att trada någonting. Såklart. Så här kommer de och ska försöka trada Torn. Och jag tror att han faktiskt kan lyckas. Ja, det gör det. Svir kommer, men hon är inte tillräckligt snabb för att kunna försvara sitt Torn. Ja. Vi ser när Nar tar hand om resterande farm här från Maokais push. Ja, med rätt ställe. Som sagt, det är ändå en tre sina vision wards där vi ser det från Alex Englar. Absolut.
Och jag klärar dem. Mm, klick. Ja, vad kul alltså. Och vårdar lite mer. Ja. Och där var en till. Den träffade rätt. Ja, det var precis. Så den träffade så den kunde klina den vården också. Ja. Och Janna ligger i sig till, även Lucian ligger i sig till. Morgana träffar inte sin binding. Det var väldigt nära dock. Ja. Azir tar lite wards med sina soldater. Ja. Och det är en tredje drake på G nu, men vilken går tredje drake? Och stunnen! Och nej, det är det röda laget som tar den. Men det blir en fight. Vi ser här att Lucian ligger risigt till. Nej. Eller Jarvan menar jag ligger risigt till. Men här ser vi att Janne är låg, även Azir är rätt låg. Men Azir har damage. Och även Lucian har damage. Och de tar kills. Här och där. Nu är det 6-0 till... Mm, de fick... Han fick en drake, men jag tror inte riktigt att det kanske har varit det, för att nu får de en hel del han använder Righteous Glory för att ofta springa iväg, men det går ju inte. Det är Ove. Ove? Ja. Det går ju inte. Här får de ett horn mid lane. Mm. Eller? Ja, det får de. Packa tillbaka så de säkert kommer inte där. 7-0, de är otroligt säkra på vad de gör. Ja, de kan sina saker, det märks. Ja. Det är Gnar som de behöver passa sig för. Gnar har haft en väldigt bra lane mot Maokai. Den ligger på 0-3. Som sagt, som använt Righteous Glory åt fel håll. Ja. Kanske ska läsa på itemet innan man använder det. Kan vara en fördel. Nej. Nej, men nu ska vi inte vara såna. Nej, absolut inte. Vi ska tänka positivt. Mm. Det är bra att han får stats av det i alla fall. Ja. I alla fall. Vi clearar lite wards. Ta lite jungle creeps. Spring runt i djungeln. Ja, det är lite kul. Ja. Och medan... Känns som att GV Academy just nu håller på att gruppa ihop mid. Mm. För att kanske påbörja någonting, men de verkar splitta upp. För det verkar som att Jarvan är på väg botlane kanske. Nej, han ska ta såklart ta krabban. Ja, en sweep. Det är rätt ställe igen. Mm. Nu verkar det som att nu är det inte GV Academy som som gruppar upp. Nej, nu springer Alex Engdar iväg. Men där ser vi Jarvan för djungeln. Får Mumenspinen från sin tredje buff. Eller tredje attack. Kommer han kunna hoppa ut? Han dodgar boomerangen. Flashar ut. Även han har lite rum, som sagt, han dodgar även binden från Morgana. Han gör riktigt mycket med damage, men det är inte tillräckligt för att döda någon. Men han distraherar dem. För nu har de Baron. Det var value. Det var väldigt value. De har faktiskt en himla bra base, så att säga. Ja. Ja, fast de blir en ward där. Powered recall, så det betyder ju att de tar bara 3,5 eller 3 sekunder. Det var det för att de fått be. Ja. Så det är ingen fara för dem. Nej. Som sagt, det börjar bli lite kritiskt här nu för GV Academy. För att de börjar ju komma ifrån nu. De har visst att de har en med drake, men de ligger under med 2 torn och sista där 6 eller 5,5 tusen guld. 5,500 guld. Jo, men det går bara bättre och bättre för Alex änglar. Mm, de drar ju mer väg mer och mer. Och nu har de som sagt Baron, så har de ett väldigt bra pushing-potential. Ja. Så att antingen så de borde egentligen gå iväg och split-pusha lite. Som sagt, Gnar håller ju redan på botlane och split-pushar. Och vi ser även att de börjar splitta upp här nu. Men det är istället går de... i djungeln. Ja, de har den på varje lane. Ja.
Han springer top lane. Va, oj, nu springer han mot han, nu springer och stackar buske. Ja. Nu ska han döda Janna. Janna är ligger risigt till. Ja. Fast hon, oj, Janna, vad ska hon ta vägen nu då? Ja, oj, hon ultade. Lite waste of ult, hon flashar till och med. Det är waste of flash också. Ja. Det här kan vara en bra fight för Geva Academy. Ja, det kan det faktiskt. Åh, för ni är en riktigt bra Sejuani ult. Det är där. Att du knockar iväg. Damage. Och det är kills. Xerath står där bak, pokar. Och han får inte sina sista basic attacks, men norpar över gaten och får Sivir. Ja. Baron Buffen gör väldigt mycket här nu när de ska pusha här nu. Kan det bli det? Nej. De får en inhib. Inhib får han absolut. Ja. Blir det något mer efter det då? Nej, det skulle inte tro. Norsha hoppar över inhib. Ja. Åh, men han vill ha mer. Han knockar rakt in i inhiben. Och fint. Det är en kill på Xerath. Men de backar nu. Vad hände med Cleanse? Han hade kanske inte Cleanse. Vart är Xerath? Nej, är han inte. Nej. Det var därför. Snart blev det draken antagligen. Jag har inte tänkt på att någon använt Cleanse faktiskt. Nej, det är inte jag heller. Det är svårt egentligen svårt att se när det bara plötsligt försvinner all CC man har på sig. Ja. Det är kanske mer reagerbart när man själv spelar championen. Ja, då blir det alltid mer. Då vet man exakt cooldowns och sånt. Ja. Svir har ju 80 mer farm ungefär än Lucian. Mm. Och mid är ganska jämnt. Och top lane ser faktiskt Gnar som har mer farm. Och det är egentligen inte så konstigt. Han vinner ju top lane ganska rejält. Mm. Och han har ju kunnat poka och han har ju kunnat farma väldigt enkelt. Ja. Men här är en väldigt snabb drake här nu. För Alex Englar. Fint där. Nu ska de försöka leta efter trades. Skulle jag gissa. Mm. Gnar är den enda som springer bort och alla andra springer mid. Som sagt, har de kvar, nej, de har inte kvar Baron Buffen. Nej. Så det, men som sagt, de har ju ändå, de har tagit ner en hip top lane. Så de har ju pressure där uppe också. Så nu vill de ju få pressure på alla lanes. Och på något sätt försöka picka någon ut. Picka någon. Men som sagt, kolla, nu ser vi att deras Sivir under top lane för att ta hand om den farmen. Men vi ser den även att, kolla, Gnar, eller Mega Gnar på bot lane. Här nej, fick vi inte se. Men det är Gnar som sagt, han fortsätter botlane, han tog ton. Ja, och Gnar verkar vilja fortsätta på sin resa på botlanen. Ja, exakt. Verkar inte jättemånga som verkar bry sig om honom där. Men nu börjar det hända grejer. Jag försöker träffa Binding, men det gör hon inte. Som sagt, nu kommer Super Minion i topplane och nu får hon det tufft. Någon måste sticka tillbaka och defa sina Nexus-torn. Någon måste ta Nord på botlane och någon måste ta hand om alla andra mid. Ja. Så nu roterar hon runt om. Ja, det här blir svårt. Men! Oh, Narven! Narven! Va? Vad säger jag nu? Jarven hoppar in. Ja. Får den kill passier? Absolut. Absolut. Åh, Xerath ulten, vad är det han träffar? Nu använder han Rage's Glory på rätt sätt den här gången. Och han kastar in dem i väggen. Han försöker få någonting i alla fall. Men han får riktigt bra skada, men är inte tillräckligt. Nej. Men ej, vad gör han nu? Han överlever inte. För att man åker hoppa fram till honom och döda honom. en minut och 36 sekunder kvar till Baron spawnar. Och det kan absolut vara hjälp för Alex Englar att ända det här gamet. Absolut. Inför att det kanske inte har jättesvårt att ända, men det kan alltid vara lite hjälpmedel. Som sagt, de är fortfarande in hibitop. Den lär ju respawna ganska snart. Ja. Där hittar de en ward. Cleanar ut den. Snart är det dags för början igen. Då ja. Det är en minut kvar till Baron. De börjar ju kretsa runt Baron. Så placerar wards. Rensar lite camps runt omkring. De har ju fullt upp i basen där. Vad han om sin top lane. Men nu börjar de ju få lite kontroll över sin bas nu. Så nu. Nu kan kanske de kan ge en fight för Baron. Frågan är om de vinner eller inte.
Mm, de verkar stacka upp i en buske här nu. Ja. Och de har inga wards inne, för det vet de också, för att de har en vision ward. Det blir pingat, de pingar nära Baron. Oh, de sätter en scrying orb precis där de har stackat. Ja. Så de sticker tillbaks. Har väldigt tur av dem. Ja. Det är också någonting som ändå, att man faktiskt vet vad man sätter till scrying orb. Ja. Och det är liksom, inte många som vet. Nej. 7 sekunder kvar till Baron, så det är, nu är det absolut dags för Baron. För nu sagt, båda lagen backar från Baron. Ja, är lite halvrädda. Mm. Även om de har... de vill fight om Baron, men även så ser man Gnar här på botlane försöka ta lite på lite pressure botlane. Och de andra försöker få en fight kanske borta vid Baron, för de är just nu 4v3 menar jag. Ja. Så att det, men jag ser väl Sevir komma från en annan från annat håll. Men även Gnar, herregud vad han pushar. Han har sån himla mobility, han hoppar ju runt och han kan slowa och han kan skada och han kan pusha. Ja. Men jag ser vi Sevir komma. Nu tar de. Men tack, det är en 3v4, men like Baron drar ju ner dem på lågt hopp, eller inte lågt hopp, men ändå rätt så skadar han lite i alla fall så. Och Righteous Glory och försöker träffa den på Morgana, men det blir inte riktigt av. Nej. Och flashar, knockuppen, så han får inte den här den knockuppen som han ville ha. Rensa lite wards. Alla inhibs nu är uppe. Så att nu har de ingen särskild pressure. Det är sant. Men som sagt, de har ju GV Academy heter de, ja. De har bara tagit tier 1 torn. Ja, det är sant. På alla lane som har tagit ett tier 1 torn. Ja. Och medan Talis Engla har tagit en hel del annan torn. De har tagit tier 1, 2 och 3 torn. Både bott och topp. Inte mid. Mm. De har bara tagit 1 och 2. Snart är det ju tid för Drake också. Ja. Det kan vara så att det laget som förlorar fighten kanske sticker snabbt till den draken och tar den istället för att få någon liten trade i alla fall. Eller faktiskt om Alax Änglar vinner den fighten, kanske de kan finisha. Ja. Och de har en pushad lane. Mm. Nu verkar de springa till draken istället, för det är lite säkrare. Det är inte lika farligt om man skulle förlora den. Nej. Som sagt, bara för de leder så kan det liksom, allting kan fortfarande hända. Det är... Fights kan ju turnas. Sevir fick den. Ja. Sevir, eller Janna försöker hålla borta de andra. Och Sejuani ligger i sig till där inne, för ändå ränner riktigt bra. 3-man-ull. Men Sejuani är mitt i gröten. Får in allting. Gnar stunnar. Flashar iväg. Lushan mot AD Carry mot AD Carry. Ja, men ser vi även att det faktiskt är en fight som går. Vänta, nej, den är inte över än. Vi har sett att Azir skadar väldigt mycket. Han får triple kill. Det är faktiskt en fight för Alex Änglar. Alex Änglar, inte Alex Änglar. en drake, de kommer inte kunna ta Baron. Men du var sjukt nära, måste jag säga. Ja, det var väldigt nära. Som sagt, det är ännu inte omöjligt. Vi såg ändå att det var ju den Aziren som fick in den här sista damagen på 3 stycken som faktiskt klarade det. Och bra liksom att han hoppar runt väldigt mycket så att de inte liksom riktigt fick target på honom. Det är sant. Topptorn även för GV Academy. Ja. Och de börjar samlas kring Baron här, va? De vill ändå ha Baron. Absolut.
absolut. Alltså det är inte alls att det här är absolut inte lost för dem. Absolut inte. De skall ha, de vill på något sätt få tag i den där baronen, men hur? Det vet de inte riktigt. Nej. Och sen, nu ser vi Gnar på botten igen. Han är ju girig också, han vill ju ha så gärna den där inhibben där. Han ville split pusha lite liksom. Maokai ser vi här BD för att hindra även Gnar från att inte ja, få den. Men här är det början snart. Ja, men du, han ska ha den där. Ja. Det har han sagt. Att jag ska ha den här inhibben. Och gärna det också, men nej. Det är, han kan inte riktigt få allt. Så han nöjer sig med inhib. Nej, det gör han inte. Nej. Gjorde han. Eller? Han vill ha lite push också. Eller? Så att han fortsätter pusha. Ja. Det de skulle kunna göra är att om det är många som backar så har de absolut möjlighet. Och Lucia ligger riktigt riktigt till den här bindingen. Ja, det är svårt att komma ur den. Ja, det är det. Like, Lucia är död och Lucia är en av deras carries. Gnar har ju mest kills, men han är ju lite mer eller han har ju gått full tank. Typ. Han går full tank, han har bra split också. Mm. Kan det bli en baron för dem? Det kan bli en baron för dem, men de verkar backa därifrån. Ja. För de inser att det är lite för farligt. Mm, lite för risky där. För de inser att om de skulle få baron så är det. Och ulten kommer in, Sejuani kommer, missar ulten totalt, men det spelar ingen roll för Jarvan är ändå död. Men det de inte ser här var att de kommer från sidan. Och de kanske fokuserar där borta. Men Maokai får det svårt. De har inte tillräckligt mycket med damage för att ta ner Alex Englar. Ja, en double kill till Asir. Eller jag menar, Geva Karimi såklart. Herregud, blandar ihop alla namnen. Jag tycker att det var väldigt värt för Alex Englar. De vill ju ha Baron, men det är lite svårt för dem. Ja, det ser man på Gnar. Ja, Gnar han ska få in slowen, men hon ultar iväg för att överleva. Ja. Men då ska han ju såklart ha något annat. Så då tar han en inhib istället. Of course. Mycket value på honom. Yes, här blev han även mega mörd. Ja. Vi ser ändå väldigt mycket visual control runt Baron just nu av särskilt av Geva Academy. Alla dessa recall sounds på en samma gång så här. Oj. Vilken wave clear just Sverige. Ja, det kan man säga. Nu är det 2 minuter kvar till draken spånar. Nu är det fjärde draken. Det är, vilken är det? Det är Moonfeed, va? Ja, det är det nog. Jag är inte helt tundra på den faktiskt, men det är möjligt. Ja, Moonfeed. Ja. Alltså... Just det, tvåan är buildings, ja. Det är inte minions. Jag tycker inte den sista här nu är så himla viktig faktiskt. Jämfört med flera Moonfeed. Ja. Jag tycker den är viktigare än minions. Ja, det är den. Men inte lika viktig som tron eller den sista. Ja, tonen tycker jag är väldigt viktig. 15% mer procent på ton. Det är väldigt viktigt. Det är väldigt bra. Oh, han över hoppar ifrån. 6% på AD och AT också väldigt bra. Sen den sista fördubblar de också. Ja. Det är den som gör den. Gör draken. Och det är en drake för... Baron. Baron för Alex Englar. Men det är en stund och det är en ult från Jarvan, men... Han låser inte. Han låser in dem, han dödar dem. Och det är, de är alldeles för många där. Det är en teleport till basen där borta också. Det är Gnar som kommer. Och nu är det alltså 4 stycken döda mot 5 stycken som... Ja, där kommer Surrender Vote också. Så det är alltså GV Academy som tar hem detta. Nej, det är det inte alls. Och säger jag, Alex Englar är det som tar hem detta. Såklart. Ja, fint spel. Ja, mycket fint spel. Ja, som sagt, lite olikt vad vi har sett förut. Förut har vi sett väldigt dominerande matcher. Där man har kunnat se att ett lag överlägset det första man ser. Ja. Men här var det lite svårare. Just på grund av att
ja, det stod 0-0 typ till, det var lite nästan 10 minuter eller någonstans där, 15. Ja, då man får draken och massa saker, ja, liksom. Så det var ju väldigt mycket farming, och vi ser även här farmingstatsen är ändå väldigt höga. Mm. Svir fick 431 i farm efter 43 minuter, så det är ändå... Det är väldigt bra. 10, eller det är liksom, det är sån det är farm optimalt. Man ska ha. Ja, men för med Lucian då som hade 274, eller 278. Det är OK farm. Ja, det är ändå bra farm, men det är inte riktigt bra farm för att nå upp till den nivån som Geo Academy hade. Mm. Men sen ser vi också att Allax änglar vann ju på grund av sin starka komp, skulle jag faktiskt säga. De hade en väldigt bra teamfight-komp. Ja. Janna hjälpte väldigt mycket till att hjälpa till att disengagea när de inte klarade av det. Ja. Och sen även, eller såklart då, Nar och Sejuani. Mm. Som gjorde riktigt bra just vid teamfights och kunna starta teamfights. Och även deras Nars split push tror jag gjorde väldigt mycket. Just där att de fick dem pressure på andra lanes. Så att det kunde göra annat. Liksom. Lite måste jag säga, lite intressanta stats Sejuani fick. Sejuani fick 0-0-13. Ja. Och det är ändå, Sejuani var junglare ju. Så att det är ändå bra stats för att... Det är att väldigt bra stats. För ofta ska inte alltid djungleren ta kill, särskilt inte som tank. Så, men det är väldigt bra att spela tycker jag, av båda lagen. Ja, men som sagt, det är ändå inte över än. Nej. För detta är ju ändå en bäst av tre, så att vi ska ta en liten kort paus. Och så kommer vi snart tillbaka i match 2 av denna bäst av 3. Så vi syns då. Hej då. Hej då.